Vi låter starten gå då för rött täcke MB Marvel, svart täcke HM Rosamundi och svartvitt täcke MB Scarlet. Där går boxen upp och det är en jättefin jämn start, men det är HM Rosamundi som tar ledningen in i första kurva. Ska vi se, inner går MB Marvel bra där också. Men det är Rosamundi som leder med säkert en 8-10 längder nu. Bakifrån får MB Scarlet nu lite mera fart och har gått om MB Marvel. Men det är fortfarande Rosamundi i en stor, klar ledning. Och den var ju lite favorit i det här loppet, som vill jag påstå. HM Rosamundi före MB Scarlet. Och sedan följt av då MB Marvel. Grattis, grattis, familjen Helgesson.